som ju är inverser till varandra. Titta lite på deras egenskaper och hur det där funkar. Så, Men till att börja med behöver vi några begrepp om funktioner. Injektiv, surjektiv och bijektiv. Och till att börja med, injektiv. En funktion F från en mängd A till en mängd B sägs vara injektiv om olika värden på variabeln alltid ger upphov till olika funktionsvärden. Det vill säga, för alla X1 och X2 i A som är olika, så är F av X1 och F av X2 också olika. Ett ekvivalent sätt att säga samma sak är att så fort man har två funktionsvärden som är lika, så kommer de från samma punkt. Det vill säga, om F av X1 är lika med F av X2, för något val av X1 och X2, så måste X1 vara lika med X2. Det är ett ekvivalent sätt att definiera vad injektiv betyder. Så en injektiv funktion det är alltså en funktion som inte upprepar sig. De viktigaste exemplen på injektiva funktioner för oss, det kommer att vara funktioner som är strängt växande. De tar ju varje funktionsvärde bara en gång. Eller funktioner som är strängt avtagande. De tar ju också varje funktionsvärde bara en gång. De är injektiva. Men det finns andra exempel också. Nästa begrepp är surjektiv. En funktion f från a till b sägs vara surjektiv. Om för alla y i mängden b finns det ett x i mängden a så att fx är lika med y. Så f från a till b är surjektiv alltså om, om varje element i mängden b är funktionsvärde av någonting i mängden A. Det blir inget över i mängden B. Det är surjektiv. Och en funktion som är både injektiv och surjektiv den kallas då för bijektiv. För bijektiva funktioner så kan vi definiera invers. Närmare bestämt för en bijektiv funktion f från a till b kan vi definiera en ny funktion f-1, eller f-invers som vi egentligen säger. F-invers från b till a, inversen till f genom att säga att f-invers av y är lika med x om och endast om y är lika med f av x. Och Det här funkar när f är bijektiv. I själva verket är det injektiviteten som är den centrala ingrediensen här för så fort f är injektiv då kan vi begränsa mängden b och bara låta den bestå av själva värdemängden till f. Då blir ju f bijektiv från a till värdemängden. Så är det va. Men för sådana funktioner definierar man inversen på det här sättet. Och det är uppenbart då att, att definitionsmängden till inversen det är precis värdemängden till funktionen. Och tvärtom, värdemängden för inversen, det blir definitionsmängden för funktionen. Jag har ritat en liten figur här som, som visar hur det här ser ut för våra funktioner. Vi kommer ju nästan alltid hålla på med reellvärda funktioner av en reell variabel. Då har jag ritat grafen till en sån funktion här. Den som, som ni ser den här funktionen är nu strängt växande så det betyder att den är bijektiv. Den här funktionen har en definitionsmängd här på x-axeln och sen har den en värdemängd som består av funktionsvärdena då, till den här på y-axeln. Och eftersom den här är bijektiv nu från definitionsmängden till värdemängden så kan vi definiera en invers till denna funktion genom att för varje tal y här så talar vi om vilket x det kom ifrån. Så att f-1 minus av y här, det är det här xet som ligger här. Som är sånt att y är lika med fx. Det blir ju en funktion. Och vi ser väldigt tydligt att, att de, de tal vi stoppar in i inversen här, det är ju precis de här y-värdena här. Så definitionsmängden för f-invers det är precis samma som värdemängden för f. Och de värden vi får ut för f-invers det är ju de här x-en här nere. Och det är ju då precis definitionsmängden för f. Dessutom ser vi en annan intressant sak att om vi börjar med x här och stoppar in x i funktionen f och räknar ut funktionsvärdet y. Och sen stoppar in det y i inversen och räknar ut vilket x det kom ifrån då är vi ju tillbaka där vi började. Så det betyder att f-invers av f, av x, alltid kommer att bli x. Och samma sak tvärtom, om vi börjar med y här och stoppar in i inversen och räknar ut x. Och sen stoppar vi in det xet i funktionen och räknar ut y. Då är vi ju tillbaka där vi började igen. då. Så det betyder att, att, att det finns en annan formel åt andra hållet också. F-invers av f, invers av y, är lika med y. Så de här två formlerna gäller för, för funktionen och dess invers, alltid. Ja, vi såg att för bijektiva funktioner så kan man definiera eh, en invers funktion genom att låta f-invers av y vara lika med x om och endast om y är lika med f av x. Ett exempel på det här. Om y är lika med 2x plus 1 så kan vi ju lösa ut x ur den ekvationen och få att y-1 minus 1 halva blir x. Så det betyder att om, om fx är lika med 2x plus 1 så kommer inversen att ges av f, invers av y, lika med y minus ett halva. Det vill säga vi hittar inversen, f-invers, genom att lösa ut x ur uttrycket y lika med fx. Så kan vi hitta inversen. Oftast är det ett, ett sätt att, att bevisa att en funktion är inverterbar. Det är ett bra sätt att visa att en funktion är inverterbar genom att att räkna ut vad inversen blir. Och Det gör man då genom att utgå från, från ekvationen y lika med fx och sen i den löser man ut x, om det går. Ett annat sätt att visa att en funktion är inverterbar kan ju vara via derivata. Då. Om man visar att funktionen är strängt växande då vet vi att den är bijektiv och då har den invers. Om man visar att funktionen är strängt avtagande till exempel genom att derivera den och se att derivatan är negativ då har man också visat att funktionen är bijektiv. och alltså att det finns en invers. Men då har man inte skrivit upp inversen. Så är det. Så att om, i det här exemplet, där f av x lika med 2x plus 1 har inversen f-invers av y lika med y-minus 1 halva. Då kan man ju tänka att det här är då en, en funktion som, som, där man anger hur man ska räkna ut funktionsvärdet. Att, att variabeln kallas för y det är egentligen inte viktigt för funktionen utan funktionen är ju någon regel som talar om vad, vad som ska hända med inputen. Ta inputen här, minska med ett och dela med 2. Så det betyder att samma funktion som står här, det kan man skriva med variabeln x om man vill. Det blir samma funktion faktiskt, det är samma regel, samma grej man gör, samma input ger samma output som här uppe. Så det här är samma funktion. då. Och ofta vill man ju ha x som variabel. Inte för att det skulle vara bättre med x, men det är bara en, en konvention som man är van vid. Så att när man har räknat ut inversen, genom att göra den här yogan här uppe till exempel. Så har man räknat ut inversen som blivit den funktionen. Så kan man ofta vilja byta så att man har x som variabel i inversen också. Och i det här fallet får man då det uttrycket. Och Det här blir intressant när man ritar grafen till den här funktionen, f-invers, i det vanliga xy-systemet och jämför med grafen till grafen y lika med fx. För vad är det som händer med x och y när jag, när jag gör det här, byter från y till x? här? Jo, ja, det är att x och y så att säga byter plats. Och Det syns väldigt tydligt i grafen här. Om det här är grafen till funktionen fx lika med 2x plus 1. Det är den grafen. Om jag räknar ut inversen och byter namn på variabeln till x. Vad blir då grafen y lika med f-invers av x? Jo, det blir den gröna linjen här. Och eftersom x och y då har bytt roller i inversen så betyder det att vi får inversens graf, nämligen uttryckt på det sättet y lika med f-invers av x. Den får vi genom att spegla funktionens graf i linjen y lika med x. Så funktionens graf och inversens graf är speglingar till varandra i den där linjen y lika med x som ju går i mitten här. Då. Det gäller alltså om man, om man väljer att ha x som variabel både i funktionen och i inversen. Och I den här bilden så ser man ju då också att, att Funktionens egenskaper kommer att eh, föras över till inversen också. Så att om funktionen är, är kontinuerlig till exempel, då kommer inversen också bli kontinuerlig. F-invers kommer vara kontinuerlig om F är kontinuerlig. Om vi har en väldefinierad lutning på, på funktionskurvan här, då kommer vi få en väldefinierad lutning på inversens graf också. Det kommer inte vara samma lutning. Men om det finns en lutning där så finns det en lutning där. Så att om f är, om f är deriverbar så kommer f-invers också vara deriverbar. I alla fall i de punkter som motsvaras av punkter där, där f-prim inte är noll. Så att egenskaper från funktionen smittar av sig på, till motsvarande egenskaper för, för inversen. I det här fallet, så hur blir det här med derivatan då? Eh, vi kan se det i vårt exempel, f av x här har derivatan 2 faktiskt i alla punkter. f invers, eh, om vi nu skriver på det här sättet, f-invers kommer få derivatan en halv, det vill säga ett genom derivatan för den. Och det stämmer då faktiskt allmänt. Eh, och då ser vi också varför f' prim inte får vara noll, för vi ska ju dela med så att säga f prim här. Det är det som blir svårt. Då. Det är bara att komma ihåg i det allmänna fallet. Det här var ju funktioner som har samma derivata överallt. Men om f och f-invers har derivator som verkligen varierar, då, då blir derivatan av inversen i en punkt b, det blir då ett genom derivatan av funktionen i den punkt a, så att fa är lika med b. Så punkterna ligger ju så att säga inte på samma ställe. där. Vi kommer att se mer om det senare. Det viktigaste kanske paret av funktioner som är inverser till varandra. Det är exponentialfunktionen och den naturliga logaritmfunktionen. Så har man definierat en av dem så kan man definiera den andra som inversen till den. Det vill säga med det som står högst upp här. Att y är lika med x om och endast om y är lika med e upphöjt till x. Där x då får vara vilket reellt tal som helst och y är positivt. Då. Så vill man läsa den här översta raden då, eh, på vanlig svenska, så det det står är väl ungefär så här att logaritmen för ett tal y, det är det tal x som man ska höja e till för att få y. Eh, och om vi börjar med exponentialfunktionen e x, då är ni bekanta med de här potenslagarna som, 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 som gäller, som jag har skrivit upp här. Va? Att om man har e x gånger e y så är det samma sak som e x plus y. Det gäller för alla reella tal x och y här. Om man har delat med istället då, e x delat med e y, det är samma sak som e x minus y för alla x och y. E x upphöjt till t, det samma som e upphöjt till x t. Euphöjt till noll är ett och euphöjt till minus x, är samma sak som ett genom euphöjt till x. Och har man definierat de här så kan man härleda motsvarande lagar för logaritmen. Eh, om vi tar den första här till exempel. Om man, låter e upphöjt, man kallar euphöjt till x för s och euphöjt till y för t. Vad säger det här då? Och det säger väl att LN för st är samma sak som ln s plus t. Och det gäller då för positiva tal L och T. Den andra potenslagen här ger upphov till den här logaritmlagen. s delat med T är samma som ln s minus Lnt då. Och det här gäller för alla positiva S och T. Och så kan vi gå vidare ln s upphöjt till T blir samma som T gånger s, Logaritmen för 1 är 0. Logaritmen för 1 genom S är minus logaritmen för S. och Så vidare. Så det spelar egentligen ingen roll vilken av de här funktionerna man börjar med. Europoet x eller en LNS eller LNX. Om man har definierat den ena och härlett reglerna för den så kan man via, via det definiera den andra och härleda reglerna för den andra. Det är jag gör inte den definitionen här utan det får ni läsa, till, läsa själva. själva då. Ehm. Men det är viktigt att kunna de här potenslagarna och logglagarna. De ska sitta i fingrarna så man kan använda dem när man behöver dem. Man får träna lite på det. Jag tror ni är bekanta med att, att eh, derivatan av epoitex är e på x. och Derivatan av lnx är 1 genom x. Jag har ritat graferna här. Den gula här är, är y lika med e på y är lika x. Den är ju definierad för alla reella tal. Värdemängden är alla positiva tal. Och LNx, dess graf då, y lika med LNx, det är den gröna här. Den är då spegelbilden av den gula i linjen y lika med x. Här. Och definitionsmängden för LNx, det är då värdemängden för e på y till x, det vill säga alla positiva tal. Och värdemängden för LNX då, det är detsamma som definitionsmängden för e x, det vill säga alla tal, alla reella tal. Så det var lite om logaritmen och exponentialfunktionen.